Så jag cyklade naken runt kvarteret. Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video tänkte jag göra en tagvideo som heter The Throwback Tag. Och det är helt enkelt lite frågor om tiden som har varit i mitt liv helt enkelt. Och jag tror att den här taggen kan bli ganska intressant för att jag var inte så normal när jag var liten. Fast jag vet inte om jag är så normal nu heller, men skitsamma. Jag tänkte att vi kan börja igång med den första frågan som är vilket år är du född? Och jag är född 1994, så jag fyller 22 nu i år. Fråga nummer två är om jag har några bilder på mig själv när jag är liten. Och jag har massa bilder. Mina föräldrar tog väldigt mycket bilder på mig när jag var liten, eller på oss barn. Jag har två andra syskon också. Jag kan visa några av bilderna nu. Fråga nummer tre är vilket tv-program som jag växte upp till. Och ärligt talat så vet jag inte riktigt, för att jag kollade inte mycket på tv-program liksom som gick på tvn, utan jag kollade mest alltså på filmer när jag var liten. Fråga nummer fyra är vad ville du bli när du var liten och vill du fortfarande bli det? Och när jag var liten så ville jag alltid bli polis. Jag tänkte söka in till polis, eller alltså när jag tänkte såhär, när jag blir stor ska jag bli polis. Jag tänker bla bla, plugga polis och bla bla. Men det verkar vara ett väldigt intressant yrke. Och jag skulle kunna tänka mig bli det, men jag liksom planerar inte att bli det, kan man säga så. Vilket så var min favoritleksak när jag var liten. Gud, vad hette de? Små, små apor, eller små, de var kanske så här. Moshishi? Något sånt där heter de. De hade jag också, typ. Man kunde köpa kläder och massa sånt här roligt till dem. Moshishi tror jag de hette. Moshishi. Något pinsamt som jag kommer ihåg att jag gjorde när jag var liten. Och en sak, jag har gjort väldigt mycket pinsamma grejer när jag var liten. För att jag var typ släktens pajas. Men en sak, jag kommer inte ihåg det själv. Men alla typ pratar om det hela tiden i min familj och släkt. Är att Mr. Bean var en av mina stora favoriter när jag var liten. Och jag spelade ofta honom. Alltså typ, ja, jag vet inte. Jag var konstig i alla fall. Så jag cyklade naken runt kvarteret och lekte Mr. Bean. Och jag vet inte, jag hoppas ingen såg mig. Och jag hoppas i så fall att ingen kommer ihåg mig. För att det är nog det pinsammaste jag har gjort i hela mitt liv. Alltså jag bara, nej, när jag tänker på det vill jag bara... Jag vet inte, alltså jag vet inte hur många av er som har gjort några sådana här pinsamma grejer. Ni får jättegärna kommentera här nere om ni har gjort något pinsamt när ni var små. Det hade varit jättekul att läsa. Det är tre stycken låtar som jag tyckte om att lyssna på när jag var liten. Och jag var ett Britney Spears fan upp i dagen. Jag var helt galen i Britney Spears. Och jag älskade typ alla hennes låtar. Men gud, vad heter den låten som jag tyckte om? Not a Woman. Och jag kunde lyssna på den 511 gånger per dag för jag tyckte den var så bra. Någonting roligt som du brukade klä ut dig till på Halloween. Och för mig var Halloween typ varje dag för att jag klädde ut mig väldigt mycket när jag var liten. Men jag minns att jag brukade klä ut mig till ett troll. Jag vet inte varför, vi har en sån här jätteful, alltså verkligen skitful peruk hemma. Som är svart och verkligen typ så här, ser nästan ut så, ja, jag vet inte. Men den är i alla fall jätteful. Och då brukade jag ha på mig den. Och så hade jag trollkläder som jag hade sytt i förskolan, ettan eller något sånt där. När jag var liten i alla fall, på skolan, förskolan, något sånt där. Som jag brukade ha på mig, och sen brukade jag måla fräknar i hela ansiktet. Något roligt som hände när jag var liten. Något roligt som hände när jag var liten. Det finns ett ställe här i Jönköping som heter Taberg. Eller ligger lite utanför Jönköping. Och där har de ett jättehögt, vad heter det, berg. Som heter Tabergs topp. Och där uppe har de typ så här café, och de brukar ha lite typ... Vad ska man säga, på sommaren brukar de ha lite att man kan gå dit och fika och kolla på utsikten och sånt där.
Och då har de även typ en get som stod utanför det här fiket i ett snöre liksom innegrejs mojsad i ett träd. Så skulle jag, lilla Matilda på några år, gå fram och klappa den här geten för att jag tyckte den var söt. Och då var några barn som hade retat upp den här geten och stångade mig så att jag hängde bokstavligt talat i den sån här horn. Eller får man säga den, jag inte minns det själv. Jag minns inte så mycket när jag var liten för att jag har inte så bra minne. Så jag tar i alla fall. Och jag var livrädd, den tog sönder mina byxor. Och jag var så rädd. Och sen dess har jag varit jätterädd för getter. Eller jag är inte jätterädd nu, men ja, ni fattar vad jag menar. Och den sista frågan är, hur är världen annorlunda nu från när du var liten? Och det som jag tycker är mest annorlunda från när jag var liten är just den här, vad ska man säga, umgänget. När jag var liten så umgicks man alltid med vänner. Man gick hem, knackade på dörren. Hej, ska vi leka? Eller man ringde liksom till hemtelefonen. Det är inte ens många som har hemtelefonen nu och bara... Ja. Man var ute hela tiden. Och vi säger att jag kanske var 10 år eller något sånt där. Och 10-åringar i dagens läge, alltså, sitter inne vid datorn typ. Det är väl det som jag känner mest annorlunda. Och det är likadant väldigt mycket med den här skönhetsbiten har blivit mycket annorlunda också. För att visst, jag började sminka mig ganska tidigt. Men då var liksom, man använde mascara. Det var inte mycket mer än så när man var typ såhär 12 år. Okej, när jag var 12 så sminkade jag mig ganska mycket. Men när jag var typ 11. Men nu börjar folk liksom sminka sig när de är typ 8 år. Och då är liksom foundation, puder, de gör contour, ögonskugga, alltså hela faderullan. Och det är också en sak som är väldigt, väldigt olikt när jag var liten. För att då var man verkligen det här barnet tills man var typ 12. Man var ute och lekte, man växte inte upp förrän man kom upp i åldern. Liksom. Det känns som att folk, alltså jag vet inte hur man ska förklara, men folk i samma ålder som jag var då växer upp mycket snabbare nu. Och det är liksom... Ja, jag vet inte. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Så mina vänner, det var faktiskt alla frågor för den här taggen. Och jag hoppas att ni tyckte om den här taggen. Och tyckte att den kanske var lite rolig att kolla på. För att den var väldigt rolig att spela in i alla fall. Men ni får det så bra tills vi hörs i nästa video. Hejdå!